Konstanten leder DNF ligan i alla fall. Han har nog DNF i 70% av sina tävlingar. Nej, men du ser att han fann ljudet och i och med att det är ett par och sen så
De gamla ljuden har inte de, alltså de har de här tunna spänningsspänningarna. De är bara som ett streck, de har inte de snabbt. Du har inte det här som kommer med de ljuden. Alla gamla jävla grejer vet jag. Och sen de här, du har ju inte de på, men de är ju två stycken. Och de åtta var där hundade. Bak också. Bak tycker jag att det lättar sig. Fram ser jag att man bara ser dem så här. Kan jag katta nu kommer Jag var med
Thank you.
Jag vann ju den interna.